Hej och välkomna tillbaka till en helt ny live här från Sweden Boys. Hoppas att ni kollar och sånt skit, ni vet. Jag ska bara göra en sak, okej? Du får hålla koll på chatten. Okej. Kommer. Hej. Vi vill vara... Åh, tja! Vänta. Elvin, tjenare! Elvin, tja. Vänta, jag kanske borde nog steppa upp ett snett med höra. Kanske där uppe så. Där får funka. Kussar. Ja. Vi vinner det här. Från god. Aj! Vad bra vi. Kör du på 60. Kör du på 60 FPS, det är så dyrt. Just det, tack för att du påminner. Vi landar, inte där, vi landar. Sätt på 60 FPS. Jag har gjort det. Men det laggar ändå på något skit. Elvin, skriv om du vill ha mod. Elvin, skriv om du vill ha mod. Jag kan göra en mod ifall du vill. Ja, vi får se vad som händer. Jag tror fan att han har livat. Alla bara kommer in och brukar liva, eller? Ja. Nej, det är 3 som tittar. Han ville. Gör något till mod. Och Elvin, kan du typ vara inne till hela streamen? Får se om man ska göra nej. Du får göra en mod. Ska jag lägga till moderator? Ja. Du är moderator nu, kompis. Och vet du det? Kan du typ vara inne i hela streamen? Okej. Nej, inte du. Nej, jag menar han. Skrev han OK? Nej, du skriver något om han. Skriv jag ifall du ska vara inne i hela... Han har dragit. När jag gjorde den till moderator, då drog jag. Nej, jag gjorde snubben till moderator. Det gjorde han också. Varför drar alla? De är tråkiga. Han har inte dragit. Jag kollar upp på deltagare. Han var inne. Du. Kan du skriva ja i chatten ifall du kan vara inne i streamen? Eller skriv nej ifall du inte kan vara i streamen hela tiden. Det är så världen funkar. Det finns bara jag eller nej. Eller och. Det är bara. Eller OK, det är sant. Livet går. Vänta, jag kan försöka vara inne i hela streamen. Men om jag spelar så kommer jag inte vara så. Okej. Ja, du är moderator, kompis. Jag har en fråga till dig. Ifall du hör någon, ifall du ser någon skriva hette dumma kommentarer, ta bort dem från streamen ifall de skriver där. Du suger, ni är sämst och sånt. Ta bort dem. Ta bort dem. Ta bort dem. Sådana personer är pisstråkiga.
De roar sig på att klaga. Jag står och klagar på dem. Hej! Kan du ta den här? Och du får kan! Jag kommer! Det till! Han är här borta vid mig. Jag behöver hantingen. Här, ta en grappler! Och jag har redan 2 sådana där. Jag har 2 sådana där storm. Jag kan ta en till, jag har 3. Jag tänker leva i stormen. Är du med mig? Jag ser han. Och där är han. Hade han en stormflip? Jo, det är den. Jag kan ta dem. Det var en stormflip där borta. Tog du den? Jag har 4 stormflips. Jag tycker... Vi håller oss vid kanten av stormen hela tiden. Har du en buss? Boys, skötterna, du är tillbaka på bussen. Han tar bort mig Han är 200. borta. Han är död. Och för han inte tar bort mig exakt, jag tror skjuta i ansiktet. Alltså han vet det. Det är till som kommer tror jag. Oh shit, vad fan kom det där? Chill bro, we killed you. Här borta! Chill. Här borta! Va? Hur fan gjorde han det där? Vad är det? Hur många FPS kör du på? Han har den där snart. Shit, ja. Bra hörru, jag kommer kicka dem som gör det. Jag är stolt över dig. Jag ska gå och ta det snart. Du får skynda och hila mig. Vi går tillbaka hit och tar alla mina stormflicks sen ifall du kan komma dit. Det kommer vara nödvändigt att ha dem. Eller hur? Kasta en shot på så vi kommer dit och ställa något. Och där är perfekt. Ey, det är snubbe här. Han lutar väl... Det var en snubbe som kastade stormflip här. Någon... Kan du hålla den? För jag har 4 stormflip. Okej. Jag har in... Vi är lånskärmen, kom. Vänta, det Jag har är massa. mer loot här. Okej. För vi måste dra fort. Stormen kommer. Det var snubbe som... Ska vi launchpadda härifrån? Vänta, jag drar. Jag är inte snabb som du. För istället för att använda din shockwave eller något kan vi använda... Testar vi en stormflip? Ja, jag vet att vi kommer behöva dem i slutet, kan jag säga det. Har du mycket material? Ja. Behöver du?
Ja, lite. Jag har bara för... Nej! Skottar han. Flyger han ens? Trädet är det. Va? What? Okej. Aimbot. Den är sådär. Vänta. Oh my god, han har 12 kills. Vänta, jag ska bara... Där! Aimbot. Aha. Jag ska bara reporta. Vänta. Han ser en annan person nu. Jag ska se om han är aimbot här. Jag är redo. Vi kör vanliga demos. Kom igen. Ja. Vad ska vi köra? Vanliga Du? demos. Ja. You do a big mistake, boy. Ej, är du fortfarande kvar, Elvin? Ja, det är 3 som tittar. Elvin, skriv på ifall du är kvar. Du vill väl det här eller? Och jag är så van att man har gravity nu. Exakt. Jag tror att jag ska få hög när jag hoppar pisslå. Eller hur? Drar vi Laser Lagoon eller? Oh. Nej. Vi drar laser lagoon. Det där jag sa först. Jag sa laser lagoon först. Nej, det var jag. Ey, våga säga det där en gång till mig. Det var jag. Vad fan är det där för vapen? Okej, double pistols. Det där är väl en tag där. Nej, det är väl SMG. Jag går direkt från botten. Luta toppen går jag på till botten. Jag ser inga. Jag har inte hittat ett... Bokstavligen jag har inte hittat ett skit som är bra. Jag bara inte skit. Nu kan jag få gå in här. Okej. Nej, den där skulle jag hugga. Det är okej. Jag hittar lite andra saker vi kan hugga här. Jag har shotgun. Okej. Vänta, vi kanske kan starta shotgun.
Det hade varit bra att ta den. Det är personer här framme. Det är personer. Jag kommer med dig. Jakta dig in och så kommer jag med dig. Det kan vi göra nu. Jag kan träcka. Oh my god. Jag sprängde hans ansikte nästan. Taggar honom. Han var... Ja, jag taggar han mot granaten. Nu behöver jag AJ. försöka jaga. Ora här. Det är flera här någonstans. Riktigt tjagg. Jag ska bara gå, jag ska bara gömma mig. Vänta. Har du rocket? Åh, det var så läskigt ska jag säga. Oh my god, det är folk här. Det låg. Jag tar han, vänta. Han har inte blivit av med kylen. Han har blivit av med kylen. Han är pisslåg där borta vid terrassförsta. Okej, det är bra. Ja, jag lysade sönder dem. Vart är han? Vid piratskeppet någonstans. Han död. Titta. Ja. Han hade satt sig bakom den här, du vet här. Har du material? Jag har inget material. Jag har typ inget heller. Men jag kan splitta. Ja. Men det var nice och lace run så jag fick det förut. Jäklar vad jag nice. Först taggade jag 40, 20. Så varit av mig hela tiden. Okej, nu ska jag berätta vad som var läskigt. För att vet du, mamma hörde någon som gick in och ut ur dörren. Och så bara, vad heter det? Och så bara gick jag ut och bara skulle kolla. Och så vet du, mamma stod just bredvid mig. Så hörde vi någon som knakade. Då gick mamma dit och öppnade dörren. Och mormor kom precis att det var fett läskigt. Så att vet du, tänk. Mamma öppnar dörren. Då vet du, kommer hon exakt. Hur mycket shotgun har du? Jag har 16. Ja, jag har 5. Vill ha? Inte shotgun bara. Jag har ingen shotgun så... Det är schysst. Yes! Jag hittade en flintlock som pistolsaken. Har du rocket? Jag kan granade launcha sönder deras bygga. Nej. Jag vill ta kanonen härifrån. Visst. Jag sätter mig först i det där. Jag ska bara rikta den då. Ska jag skjuta? Vänta. Ja. Hej då. Nej, jag kan inte skjuta mig själv här.
Jag kommer grabben! Jag lyckades skjuta mig själv. Ja, men den rullar in när jag sätter mig där fram. Bakåt. Så det blir ju lite svårare. Kom nu. De var här. I swear de var. Ja, de är här. After 2. Åh, fuck. Åh! Vi drar! Han fick in smällen på mig. De kommer. Nej, de hann. Det var bara en som hann. Dock. Och han... Den andra stannar kvar där nere. Han står och kollar på oss. Han stod seriöst. Oh shit, kolla stormen. Fuck. Vi råkar ut. Ja, hoppa in i luftröret! Fuck! Bra, fort. Vi kommer inte komma hela vägen. Men vi kan. De skjuter på oss. Jag vet inte vad. Hoppa in i kulfördröret här. Fel håll. Skit i det. Jag kom in i en boll. Bra. Jag tror att det här håller för stormen är här. Har du stormflips? Nej. Vänta, jag måste in här. Jag Har är du en jättelåg. Ja, men kom till mig. Jag kommer. Vänta, de är inte lika här. Inte här heller. Så jag ska ju in här. Jag hittar en slump. Jag kommer dö annars utan den. Nice. Bandage! Fan också. Ta det du bara. Nej, jag har fullt. Ge mig till kista. Snälla. Vi borde dra nu. Okej. Stormen kommer på. Ska vi dra med Rift? Okej, jag hoppar ut ur den här. Så rikta. Okej. Va? Nej, de tog inte på Rift. Det är värsta bildfighten här. Vi gör med den. Nej. Så här nere är det personer. Vi landar i träden. Nej. De kommer skjuta ner oss. Kom. Men jag har flintlock. Jag klarar mig här. Nej, men, oh my god, jag kommer inte hjälpa dig där. Nej, det var inte meningen jag kom på. Akta, de är där. Okej då, kom. Vi går och fightar med dem. Nej, vänta. Gå inte på en. Ser du han? Nej, det är det jag kollar efter. Kan jag se han? Kan jag lasera han från trädet i huvudet? Vänta då. Okej, här är han. Jag kan inte se han. Han är... OS! Han är... OS 59! Död. Nice! Ta shotgunnen du. Jag behöver dem, hallå! Jag behöver dem mer! Jag behöver dem mer! Men det finns till båda. Så annars hade jag... Stormen! Launchpad! Stormen, hejdå! Perfekt att jag hade launchpad där, shit! eller hur? Oh my god! Såg du vilket BOB jag fick in? Jag bara Ja, men flög det var perfekt att jag hade launchpad.
Annars hade vi kanske tagit hem. Det var bra att vi pushade för att då fick vi lite mer chill, eller? Ja. Jag laserade han 50. Jag tog en 30 och sen... Jag tog en 30 sen 29 då. Jag ser folk där borta. Jag tänker inte gå på dem. Det är de som hade bildfighten. De är nog bra, eller? Ja, det är folk som pushar dem. Där borta uppe på berget. Där de har byggt med metall. Där var metallen just klar. Så vi kan gå dit, tror jag. Hur har vi då... Det är min drift var... Ja, här är min. Vi drar dit. Hon är tjockigare för den. Jag håller i pistolen bara för att jag vill. Den är bra för att jag skulle ner. Ja, det var de som tog launchpad till dem. Ja, men vi tar deras launchpad. Okej. Oh shit, jag misslyckades. Jag vill inte hoppa av. Ja, jag kommer upp. De är vid airdroppet. De har tagit det. Skynda dig upp. Vi ska möta dem. 1, 2, 3. Ska vi verkligen gå in i den fighten? Ja, jag ställer mig i träd här. Jag kan inte, jag har ingen sånt där flintlock som du har. Jag går för den här kistan här. Där är de vissa. Göm dig. Jag gömmer mig. Jag gömt mig. Jag står exakt innanför stormen, kolla in det där. Ja, men de är här. Vid dig. Nej, där nere vid dusty-kanten. Vänta, ska jag försöka komma till dig? De bygger där. Nej, försök inte riktigt. De är väldigt många. Och de är inte dåliga. Vänta. Ska vi pusha Ska dem? vi launchpadda till dem? Vänta, vart är de? Ja, där Där. är de. Vänta då. Har du något Jag har svärd? launchpad. Nej, men jag har launchpad. Jag kommer till dig. Vänta, jag hör folk. Akta. De är Det här. kommer det som en glider! Jag tänker ingenting. En är vitt, en av dem är vita. De är där. Jag fick en. Den andra är här. Han är vit. Ja, han är. Han finishar mig. Han kommer finisha mig. Ja, han finishar. Han chockade mycket bättre än mig. Varför byggde du inte då? För att jag inte hade material. Oh my god, okej. Det var det. Det var det jobbiga. Jag hade inte material. Hade jag bara haft material. För jag tänkte att du behövde material. Du kunde fråga. Jag tänkte på det i stugan. Skulle behöva det. Så att du seriöst, det är alla... När jag byggde så att du gick exakt bakom mig. Ja. Typ hela tiden. Ja. Oh my god, det är helt sjukt. Varför är det? Frimmen, hör ni det där ens? Är jag sjuk? Du är ju sjuk. Elvin är skojar kvar, bara. alltså jag vet att han inte är kvar, men deltagare, det står att Elvin är kvar, men det kanske är bara någon buggskit. Ja, Elvin är fan inte kvar. Jag är sur på dig nu, Elvin. Jag tar bort hans moderator. Nej, det är ingen inne, jag stänger av. Nej, gör det inte. Vi måste vänta bara. Det är där vi måste göra. Man måste ha tålamod. Det var så här jag gjorde bara vid Jag vill piratstjärten. spela typ i 5 timmar till. Det beror på att jag måste äta strax. Liksom. Men har du streamen på tills jag äter klart så jag kan inte ta länge. Nu är det ändra hindret vi har nu. Just det, jag måste gå lite tidigare.
Har du 60 FPS? Oh my god, jag hatar det. Har du 60 FPS på? Ja. Nej, jag är mindre till och med. Det går inte upp på 60. Du borde stanna, men... helt is not stannar. Men alltså, vad tycker du om min snowboard cam då? Bra. Den är perfekt. Vad gör FPSen, Lukas? Jag vet fan inte alltså. Lukas, vad gör FPS? Lukas, Alltså jag vet inte. vad gör FPS? Vad gör FPS? Så du har ju den på unlimited. Ja, den laggar inte till så jag har den på unlimited. Är du? Ja, du kommer. Du får här. Jag har min FPS på unlimited. Så jag laggar inte ett pris när jag kör eller något. Ni får komma in. Ja, jag... Jag kastade stora flygplan. Vad skjuter mig med bra? Prata! Kom. Vi måste fly. Ta den där. Jag behöver... Ta Jag har den ju där. vapen. Jag ska möta dem. Hur fan fick jag mig big? Va, jag håller min minus. Jag är sämst. Drabbar mig. Det är synd. Du kör, vänta BRB. Jag kommer alldeles strax tillbaka. Det tar bara en sekund för att dricka vatten. Okej. Vänta. Vänta. Så. Tillbaka våfflan. Ja. Nu Hallå? kör vi. Hallå? Vart landar vi? Hör du Ja. mig? Okej, bra. Jag hör dig. Ja. Bra. Vart landar vi? Vi drar Paradise. Bra. Jag tog ett glas äppeljuice. Sen kastade jag middag. Drack upp allt så snabbt jag kunde och sen kom jag tillbaka. Okej. Jag drar drönare om snart stiger. Jag ska bara ha kistan på taket till den där jag vill ha. Och impulsen. För det är allt jag behöver. En granate launcher. Du landar inte här. Vad sa du? Ja, förlåt. Jag trodde att du skulle landa här, ja. Förlåt. Det är chill. Jag har fått några spel. Shit. Jag får ingen vapen. Jag fick bara en granate launcher och en SMG alltså. Jag kommer... Är det några fler i ditt hus? Eller tror att det är några här eller? Oh my god!
Jag fick båda. Bra. Men jag har 4 HP. Jag borde bara flyga. Det är allt jag borde göra, eller hur? Jag flyr för att rädda dig. För jag kan inte gå dit, så kommer jag stendö ifall jag har 4 HP, eller hur? Vad sa du? Jag kommer ju stendö ifall jag går dit, ifall jag har, alltså så här 29 HP. Jag har tagit ett rebuff card och nu står jag till Fatal Field. Ska du till Fatal? Ja. Fast det var en av mina egna grenades som taggade mig, men det var värt det, eller hur? Piss att du vart knockad bara. Och dog. Ja. Men du kommer inte vara död länge till. Och så dör du när du ska reboota, eller? Nej. Att Jag ska skjuta mig. folk är salty. Gå inte dit, gå inte dit. Gå därifrån. Jag ska bara ta lite äpplen. Det är inget fel med det här. Ey! Ey, tjo Liverpool, tjo Liverpool. Tjo. Jag bara lever på. Jag kan ha Tjabba lever. I'm a hide man. I'm gonna hide here. Jag vill ha kyl. Och så vill jag ha. Och så ska jag rädda den. lite folk till mod för att det kommer komma in många, tror jag nu. Vänta där. Du kan nog gå för det nu, tror jag. Nej, den är inte klar. Den måste ladda upp. Vänta, kolla hur mycket det är kvar. Ja, det är pisslite. Jag går och kissar, jag kommer. Får skynda dig. Hallå, kan du reboota någon gång? Nej, det är 2 personer där. Håller de på att reboota? Får se då, vart är de? De var där borta. Jag tror att jag kan ta dem. Nej, jag tror inte. Vad gör du? Här! Ta 2 minus och spring! Vi springer direkt! Ta bara minusen och spring! Oh shoot! Det var därför jag... Kom vi upp häråt! Vänta. Det var därför jag inte ville gå för dem. Sorry! Det är mitt fel.
Det var nära ögat, hörru. Vi var nära på att klara det. Jag fick ner i alla fall båda kil. Ja, det är bra. Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Fuck. She said, do you love me? I probably understand. Bet my mama. She said, do you love me? I probably. Hallå? Ja. Liverpool ska shoot 2 gånger. Okej, hej, shoot. Jo. Kör på det. Så säger jag. Så. Är det någon mod kvar på streamen? Någon mod? Hallå, någon mod kvar? Någon från min kanal? Någon i hela världen? Någon? Det är 4 som tittar, så där är ju någon. Liverpool inne. Ja, Liverpool inne. Men alltså jag vet inte vilka andra som är inne. Så I don't hell know. Alla som är inne skriver. Liverpool är kvar. Ja. Nej, det är 5 personer. Det är 5 personer som tittar. Är det? Ja. Då har de fan kommit. Vad kör du för FPS? Jag kör 50. Nej, Är det- 60. Menar jag. Är det jag som är blind? Okej, det är jag som är blind. Okej, jag är blind. Jag hade gjort det så bra. Oj, vi är långt ifrån varandra. Ja. Nej. Sorry, men jag måste strax dra. Alltså bara en stund. Jag kommer ju tillbaka efter jag har ätit. Okej, då kör jag lite arena solo så den tiden. Okej, men när du har kört klart den här, okej? Hallå? Ja. Du ska väl köra klart den här, bra. Kom då, Hampus. Ja, men jag måste dra nu. Bara fort. Okej. Ska bara dö. Så. Börja. Okej. Vi live Vicky. Atsak handilten çıkacak. Sıkılma. Okej, vi är inne nu då. Hörni, vilka är inne?
Hallå Liverpool? Hallå någon annan? Okej, bra. Oh my god! Okej. Vart fan är han? Oh my god. Okej. Okej, man ser det. Vänta, jag kommer. Okej, vilka är här? Vilka är kvar liksom? För jag tror att typ alla har livat. Okej, vilka är inne? Nu fan bara jag. Och en till. Okej, tillbaka. Sorry om det är mycket sim i bakgrunden. Jag kan inte göra något åt det. Liverpool, är du kanske kvar eller? Nej, jag tror fan inte det.
Okej. Jag får alltid såna sms på DC av alla. Jag ska bara kolla vad det var. Han tror så. Okej, jag menar ingen inne. Okej. Alltså den här snubben som är här vid mig, eller i här, att man kolla min hinna, oh my god. Jag svär alltså. Okej, vart är de? Där igen. Vart fick jag? Oh my god, hur fan får de mig? Jag svär, kom pusha mig. Fegis. Han står och healar sig och allting. Så, oh my god, jag hatar han. Nej, alltså jag pallar inte.